Vi går in och tittar på lektionslistan. Här inne får du en överblick av quizsvaren. Vi söker på källkritik. Här kan vi se inom vilka ämnen den här filmen finns. Och vi kan klicka på quizsvaren och se de rätta svaren till alla frågorna. De här kan man också självklart kopiera och använda på andra sätt om man inte vill använda det inom verktyget. Vi går tillbaka. Källkritik finns alltså inom svenska, samhällskunskap, medie och kommunikation och engelska. Om man trycker på video så kommer man till filmen och därifrån kan man dela ut uppgiften. Man kan ju också titta på alla ämnen och på så sätt hitta den filmen som man vill ha.